Det föll rejält på börserna runt om i världen efter Storbritanniens folkomröstning som resulterade i en knapp seger för lämna-sidan. Parisbörsens CAC40 och tyska DAX backade 7,9 respektive 6,8%. Hårdast pressades spanska IBEX 35 och italienska MIB-index som backade 12,3 respektive 12,4%. Stocks Europe 600 stängde på minus 6,8%. Delindexet för banksektorn låg i botten med en nedgång på närmare 14,2%. I övrigt tyngdes försäkringsaktier, finanstjänstebolag och företag inom resesektorn. I USA backade S&P 500-index med 3,6% under fredagen, medan den tekniktunga Nasdaq-börsen backade med 4,1%. Sådana börsras är ovanliga i USA och skapar givetvis stora rubriker. Dow Jones-index noterade en ovanligt stor förlust om 600 punkter, något som resulterade i nedgångar på 3,4%. Även i Asien gick det snabbt utför. I Japan dök Nikkei-börsen med 7,9%, Hongkong sjönk till 2,9%, Shanghai till 1,3% och Australiens S&P gick ned 3,17%. Börsturbulensen efter Brexit-beskedet fortsatte på söndagen i Gulfstaterna, där börserna varit helstängda i 2 dagar. I Dubai och Saudiarabien dök börserna med mellan 4 och 5% i den inledande handeln.